Men jag representerar Senior Net i Botkyrka och jag är 75 år gammal, eller ung. Jag är internetuppkopplad, men jag har inte skaffat någon pekplatta ännu. Men i Botkyrka har vi en väldigt intensiv verksamhet och vi har varit framgångsrika, mest beroende på att vi fick en väldigt bra kontakt med politikerna och kommunen. Så därför har vi kört i den här kampanjen i Botkyrka kommun. Där Senior Net har varit inblandade i samtliga, alltså Senior Net Botkyrka, i samtliga Digidel-kampanjer. Och det har fungerat tack vare att vi har ett 30-tal frivilliga handledare. Vi jobbar digitalt. Du får peka på den där nu. Men som sagt, grundtipset är skapa en bra relation på det politiska planet. Då slipper man jobba sig svettig för att förklara finessen med att vara digitalt aktiv, delaktig. Vi kör också pekplatte pensionärerna, PPP, pekplatte pensionärerna i Botkyrka. Det har också blivit framgångsrikt och vi har pekplattetanten Kristina, hon sitter där. Kom igen och lyssna på oss så får ni se hur ni blir framgångsrika. Vi har bra verksamhet. Tack. Tack Kurt. Är det någon som har någon fråga där till Krist eller Kurt man väldigt gärna vill ställa? Vad håller ni till någonstans? Vi får man skryta i det här sammanhanget, men vi har ett eget hus ihop med PRO och SPF i centrala Tumba Botkyrka. Och det är kommunen som kom och frågade om vi ville hyra det här tillsammans med PRO och SPF. Fantastisk lokal. Och ni är välkomna dit och vi har kursverksamhet och en massa andra aktiviteter.